Med fyra filmer presenterar vi på Ekolog under hösten flera större nyheter på våra skördare i 500-serien. Med fokus på transmission och prestanda, servicevänlighet, produktivitet och användarvänlighet tar vi F-seriens skördare till en ny nivå. Vi på Ekolog vill underlätta våra kunders vardag så mycket som möjligt. Vi är därför glada av att kunna presentera flera större uppdateringar med tanke på användarvänlighet. Jag heter Per-Olof Engholm och jobbar som projektledare inom el- och styrsystem på Ekolog. Det första vi lägger märke till är det nyckellösa systemet. När du tar i handtaget låser maskinen upp sig. När du sedan öppnar dörren startar systemen upp. Därför behöver vi inget nyckelvred. Och nyckeln, den kan ligga kvar i fickan. Vår nya plattform, Ekolog Nexi, är ett flexibelt styrsystem framtaget för framtidens säkerhetskrav. Ekolog Nexi möjliggör för oss ett nytt användargränssnitt, vilket tar förarupplevelsen till en helt ny nivå. Våra nya egenutvecklade paletter har ett modernt och slimmat utseende. 11 knappars joystick gör att du har fler valbara funktioner lättillgängliga för ett mer ergonomiskt arbete. En av de större uppdateringarna är att alla maskinfunktioner nu flyttat in i en skärm. Det ger ett snyggt och modernt användargränssnitt där föraren får en bra överblick över såväl aptering som maskindata under arbetets gång. Användargränssnittet gör att föraren på ett enkelt och logiskt sätt kan göra de val och inställningar som behövs. Vi har även samlat funktioner som backkamera och stereo i en ny större enhet. Den innehåller även eftertraktade funktioner som Android Auto eller Apple CarPlay. Vi hoppas att dessa uppdateringar tillsammans med våra övriga nyheter kommer att underlätta för er maskinförare under er arbetsdag.